Välkomna upptäckare och omneplanetariska resenärer. Häng med här om ni hänger med. För den här turen genom Accelerates värld kommer att gå blixtsnabbt. Kineseleranerna måste vara snabba för att deras planet, Kinet, är en virvlande svär av rytande elektriska stormar. Den här ambitiösa kineseleranen genomgår en lång och noggrann antagningsrit. Jakten på glidaren till jullagren som kineseleranerna har på fötterna. Du tycker att den här ynglingen är snabb nu? Hohoho, vänta tills han får glidarna. Glidarna är egentligen värdefulla pärlor från en kinetiansk mussla, men det får man ta på dem. Kom ihåg vad jag sa om kinetianska blixtar. Smarta kineseleraner tar det lugnt och låter naturen sköta den saken. Fixat! När man fått fatt dem kan glidare komma upp i farter på närmare 900 km i timmen och förmågan att springa upp för väggar. Bra att ha! Men se upp för musslan bakom dig! Låt inte de där blixtklorna ta dig! Och se till att komma hem i tid för festen. Oj, det där gick ju fort. Vidare! Klicka på play-knappen för att spela roliga Cartoon Network-spel på vår hemsida.